Se hur länge den håller där. Bara glider iväg där, glider iväg där. Så du kommer ut en bit där. Titta. Ja. Så ja, vänder här ut nu ja. Och just det. Ja, nu kastar du din lina. Får du tag i linan? Ja. Där glider den iväg. Och kommer linan från synet tillbaka här nu så. Där dyker den i där och så försöker hon bara jacka i den där ja. I kabinhaken, vilket kan vara så. Det gick ju fint det där. Hur känns det? Med och så simtag där. Korta tag, kryp upp på armbågarna och sådär ja. Nu ålar det några fint som helst där. Så ja. Okej, då bryter vi här.